nykter. Nej. Vad fan? Vart är Roger då? Roger, vart är Roger? Jag kan inte gå hem själv, fattar du väl? Det går ju inte. Vad ska jag göra med alla barkisar? Som jag har. Liggandet i frysen. På två tårtor. Jag ska fan ha 50 svartsvall, vet du. Bara så det. Det, du vet, jag har bytt spännrim och grejer på den här cykeln. Bytte den mot en 240, en blå. Jag tog utanför. Och jag får fan ingenting för den här cykeln. Och nu ska jag gå hem med den. Jag menar, det går ju inte alls. Hur fan ska jag göra nu då? Det kan lika ratta den i älven. Jag menar, jag får inga tårtor för den nu. Vad fan ska jag göra? Det är ingen som har körkort heller som är nykter. Vilken tår? Du har inte plockat ur den motorn i den, va? Så vi kan skifta på den i. Hon är så jävla tråkig, vet du, Lisbeth. Hon bara tjuter, tjuter, tjuter. God kväll, god natt, Giva. Hej, hej, hej. Vart är ni på väg? Jag är inte hem till dig i alla fall. Hallå! Nej, fan, har du filmat detta? Anders! Ja. Vi får fan gå. Nej, du får. Jag cyklar. Vad ska jag göra det här? Jävla skötebarn. Ja, men det går inte detta. Jag är 2 år yngre än dig. Du får fan ta tag i det här nu. Och ringa någon. Någonstans måste vi ju komma, förstår du väl? Fan, ingen som har körkort är nykter. Morgon är så här mig. Oh my, fan, vad skit jag kommer på för det här alltså. Ja.